Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra en typ av video som det var jättelänge sedan jag gjorde. Och det är ett halvt ansikte med lite dyrare produkter och ett halvt ansikte med lite billigare. Och det betyder inte att alla produkter är super super dyra eller super super billiga. För jag försöker att hitta väldigt lika produkter. Alla är inte identiska, men jag tycker att de ger ett väldigt liknande resultat på huden. Och det gör ju att jag kan inte välja det alla billigaste jag har och alla dyraste jag har liksom. Så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i den här videon direkt. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går. Och sen kör vi igång. Okej, så jag ska börja med att prima mitt ansikte. Och på den dyrare sidan som kommer vara den här, så har jag valt MAC Strobe Cream. Och jag har den här i den original doften, tänkte jag säga, färgen. De har ju massa nya färger nu, men det här är alltså den som motsvarar Pink Light då. Sedan är det Born to Glow Illuminating Primer ifrån NYX. Jag tycker att de är likvärdiga, inte exakt likadana, men likvärdiga. Så nu applicerar jag helt enkelt dem på ansiktena. Och min högersida, och det blir väl antagligen eran vänstersida då, är alltså den billigare varianten. Och den andra sidan är den lite dyrare. Som ni ser så ger de båda produkterna ett väldigt likvärdigt resultat. Jag känner mig ungefär lika återfuktad. Den känns ju ungefär likadant på huden. De luktar ungefär likadant och de ser ut ganska likadant. Så jag tycker verkligen att Born to Glow Illuminating Primer är en bra dupe ifrån MAC Strobe Cream. Strobe Creamen är ju en av mina Holy Grail produkter, men den här Illuminating ifrån NYX är inte, alltså den är så bra. Den är inte så långt ifrån liksom. Amazing. Och som ni ser så ser jag ungefär likadan ut. Till mina ögonbryn så kommer jag på den billigare sidan använda L'Oreal Paris, vad heter den här nu då? Paradise Pomade Ecstatic, och jag har den här i brunett. Och sedan har jag också Anastasia Beverly Hills Dip Brow i dark brown. Och den här är den som ni vet att jag använder varje dag, som jag tycker mycket om. Jag saknar dock färgen granite, granite, what else, som jag brukar använda. Men just nu använder jag den mörkbruna, och det gör jag även med i, eller brunetten då, i Paradise Ecstatic. Och jag tycker att de är väldigt likvärdiga ändå. Så jag kommer applicera dem på båda brynen, och ni kommer se lite skillnad på dem. Men det är snarare lite färgen, att färgen inte är perfekt. Men jag tycker mycket om dem, och som sagt Anastasias Dip Brow på mig har ju varit min Holy Grail i flera flera år. Så att ja, bra dupe ändå. Så nu har jag brynen på, och vad kan jag säga, alltså den dark brown ifrån Anastasia Beverly Hills är lite mörkare än vad brunetten är. Men jag tror inte att det är någonting man kommer tänka på sen. De är lika lätta att jobba med, tycker jag. Däremot så tycker jag att man behöver mindre produkter från Anastasia, ganska mycket mindre. Och den är lite krämare, så den är lite lättare att jobba med. Den här är lite torrare. Men jag har också använt den här dagligen, så jag liksom rör runt oljorna på ett lite annat sätt. Så jag vill bara ha det sagt att den här använder jag lika ofta. Och därför så blir den liksom kanske lite torrare i tillbringan. Ett stort plus också för den här från L'Oreal, för den har en ganska bra borste här i faktiskt. Nu glömde jag bort att använda den, men det får den en pluspoäng för. Så jag tycker att vill man inte köpa den dyrare, så tycker jag absolut att L'Oreal kommer gå hem. Och jag gillar mina bryn. Sedan så ska vi gå in med foundation, och jag har faktiskt valt en CC cream idag. Och på min högra sida så har jag valt Luminous CC Cream, och det här är i färgen Ultra Light, som är lite för ljus för mig just nu, men det får gå. Och på den andra sidan har jag It Cosmetics CC plus CC Cream helt enkelt. Och det här är två stycken CC Creams, som sagt Lumina, It Cosmetics. De är inte perfekta i färgen mot varandra, men de är ganska likvärdiga som produkt. Så nu ska jag applicera dem på hela mitt ansikte, och så får ni se hur de är mot varandra. Jag vill också säga att jag använder två olika svampar, och det är en beauty blender på den här sidan, och en Morphe svamp på min lite billigare sida. Så beauty blender på den dyrare, och Morphe på den lite billigare varianten helt enkelt. Som ni ser så är de ungefär lika dewy, de är ungefär lika täckande, och de är ganska lika, men Luminous är lite ljusare som sagt. Men jag brukar använda light med en droppe utav ultralight, bara för att den är, lighten är lite för mörk för mig. Och det här från CC Cream är ju alltså fair. Och som sagt, jag brukar blanda den här lite för att hitta min perfekta färg. Det här är en ganska bra färgmatch för mig. Så, jag är lite blekare här, men jag tror som sagt inte att det kommer synas när jag har det andra sminket på mig sen. Och alltså täckningsmässigt, hur den ser ut, hur de känns, så är de väldigt likadana. Jag vill bara poängtera att Lumina, eller vet du, It Cosmetics har en ganska stark doft utav citrus. Jag tycker att redan nu har den redan börjat försvinna. Men direkt i applikation så kan jag nästan börja må lite illa, måste jag ändå säga. Men det försvinner, och det försvinner snabbt. Jag tänker bara, är du väldigt känslig så kanske du inte ska använda den. Så det var alltså basen.
Sedan så är det concealer och det är något som jag tycker är jättekul. Och två stycken som jag tycker är väldigt lika. Jag har jämfört den här förut mot Tarte Shape-typen, i alla fall Colourpop's No Filter Concealer. Och jag märkte det direkt att jag tycker att den är ganska lik Fenty Beautys concealer som jag nyligen testat. Jag har ju givetvis testat den mer än vad ni har sett. Och jag har den här alltså i Fair 5 i Colourpop och 130 i Fenty Beauty. Och jag gillar inte Fenty Beautys foundation och jag gillar inte Colourpop's foundation, men jag gillar concealerna i båda rangen liksom. Så jag applicerar dem helt enkelt. Jag vet inte riktigt hur färgen är, men det kommer säkert att bli bra. Nu har jag bländat ut concealerna och jag måste säga att jag tycker att det är något högre täckning på Colourpop, eller på hela egentligen den lite billigare sidan, och inte riktigt mycket här, men concealer ligger lite finare. De där två produkterna gick lite bättre ihop än vad de gjorde tycker jag, och det är ju innan jag har satt dem. Sen är Colourpopen lite för mörk mot vad jag, alltså den är inte för mörk för foundationen eller basen, men jag hade använt en ljusare, men eftersom jag brukar ha en lite mörkare bas liksom så brukar det gå lite jämnt upp. Men jag älskar båda dessa och jag tycker de är kanonbra, sitter jättefint på ansiktet och båda är verkligen en toppenprodukt verkligen. Om jag tänker. Nästa kategori är puder under ögonen och runt ögonområdet och på concealerområdena. Och här tyckte jag att det var riktigt, riktigt svårt att hitta någonting. Jag visste redan från mig att jag ville använda Infinity Filter av LH Cosmetics, som är jätte, jättebra. Och sen så hade jag svårt att hitta någonting som är en dupe. Jag tycker inte riktigt att det är det, men jag tycker att det är ett ganska bra billigt alternativ. Förutom att jag tycker att pudret är lite för mörkt. Och det är i alla fall Master Fix från Maybelline och det är deras Baking och Brightening Loose Powder. Det är inget brightening powder för mig. Jag kan inte heller trycka fast de här med en svamp, utan jag kommer använda, jag har faktiskt två stycken, eller jag tog den ena ifrån mitt kit bara för idag. Och det är Linda Hallberg svamparna, eller vad heter det, puderpuffarna, som jag kommer att applicera pudret med. Och jag har alltså, även om det ser ut som att jag använder samma, så har jag två stycken. Och det är alltså Maybellines Master Fix mot Linda Hallberg Infinity Filter. Så ser alltså basen ut när jag har satt concealern framförallt. Jag har inte satt ansiktet än, vilket jag kanske inte alltid hade gjort, men jag har en produkt i det. Men jag tycker som sagt att båda sidorna ser väldigt bra ut, förutom att färgen på Maybelline produkt tyvärr inte är perfekt för mig. Men är man något mörkare än vad jag är, så hade man verkligen kunnat få det att funka och fått ett väldigt liknande resultat. Däremot så tycker jag att Linda Hallbergs puder är kanonbra, så att jag kan tycka att det är värt att köpa den lite dyrare just på det steget. Sedan har jag någonting till resten av ansiktet i alla fall, och på den billigare sidan så är det Milani's Prep Set och Glow, och det här är färgen 02. Och sedan på den andra sidan har jag Kevin & Kwan The Neo Setting Powder. Och det är båda puder som man sätter ner saker med, och jag har valt då, eftersom de är lite, lite, inte skimriga, men de är lite lystergivande, så sätter jag resten av mitt ansikte, och det gör jag med puderpuffen. Jag har inte jättemycket att säga om settingpuder till ansiktet, för att jag tycker att de är väldigt, väldigt lika. Kevin & Kwan är verkligen svinsvin bra, och jag tycker att det är lite, lite mjukare och känns inte lika tjockt efter några timmar. Men Milani är ett jätte, jättebra alternativ, så bra jobbat allihopa! Amazing. Efter att vi har satt ansiktet så kommer jag gå vidare och shada mitt ansikte lite. Men jag gör det inte med en kontorfärg idag, utan jag kör en liten bronzervariant. Och det är alltså när jag lägger bronzer lite här och var. Och jag kommer på min billigare sida använda Physicians Formula Butter Bronzer, som är en holy grail grej. Hatar lukten, men amazing produkt. Och min absoluta favorit bronzer ever tror jag, och det är Marc Jacobs, och det här är deras Omega Bronze i färgen Tantastic. Och som ni kommer se nu när jag öppnar dem, ska ni få se här, så har jag använt båda sjukt mycket. Jag har haft Physicians Formula lite längre, men den är också bakad, så den tar lite längre tid att ta slut på. Men Marc Jacobs är ju gigantisk, så I love this. Båda dessa är helt fantastiska bronzers. Jag rekommenderar båda om man är alltså i min hudton eller lite mörkare eller ganska mycket mörkare, så funkar de. Jag älskar dem. Amazing. Så nu har jag alltså bronsen på, det här är alltså Physicians Formula Butter Bronzer, och det här är alltså Marc Jacobs Omega Bronze. Och de är jättefina, de bländar ut perfekt, färgen passar mig perfekt, eller båda färgerna passar mig perfekt. Och de är verkligen super super bra, så jag rekommenderar båda super mycket, one of my favorites. Och jag skulle inte kunna välja bland dessa, verkligen inte, alltså. Sen kommer vi till någonting lite svårare, men jag valde en ganska, alltså ganska bra, alltså dupe eller vad man ska säga ändå. Den billiga sidan kommer jag använda en av mina absoluta favoritprodukter i hela världen, och det är BH Cosmetics Duo Cheek Color Floral Blush. Och den ser ut så här, och den heter alltså Caribbean Coral. Den här färgen har inte jag använt jättemycket, för att jag brukar välja andra alternativ som ni strax ska få se, när jag vill ha en sån här typ av nyans. Men formulan på dessa är magiska.
Och på den lite dyrare sidan så kommer jag använda Benefit California. Och det är det här jag menar, att den här brukar jag välja när jag vill ha mer en korallig blush. Men equally amazeballs. Så vi applicerar dem. Jag vill bara påpeka det att jag använder hela tiden olika borstar till produkterna. Jag har använt sådana borstar idag som jag vet att jag har två utav. Bara så att ni vet. Och alltså de här är väldigt lika, förutom att ni ser att den här California är lite mer pigmenterad. Så att jag fick lite mer blush här. Men det är okej. Det löser sig, vi jämnar ut det as we go. Man kan alltid ta, är det här rätt sida nu? Ja. Man kan alltid gå över lite beauty blender. Och alltså den här är så mjuk. Jag har precis köpt en ny. Amazing! Sedan ska vi prata om någonting som jag tycker är absolut roligast och absolut svårast, och det är highlighters. Att hitta några som är likvärdiga är inte lätt, men jag har försökt, och det här är en riktig hopp mellan det dyra och det billiga. Det som jag ska försöka dupa idag är Ofra Cosmetics, och det här är i färgen Star Island. Jag kan tyvärr inte visa er så himla mycket, för den här är, ja, den är inte så sönder. Den kommer ramla upp här om man går lite för långt. So I'm so sorry. Oh no. Det här är i alla fall en av mina absoluta favorit highlighters. Det vet ni om ni har följt mig. Sedan har jag då också W7 Highlighted Trio Life's a Beach. Den är supersöt. Och det är framförallt då, var det den här färgen jag kom fram till? Det är antingen den eller den. Jag ska svårta på mina fingrar nu. Och applicera på mina. Nej, vet du vad? Jag kom på. Det är blandning utav de här två, kommer bli en ungefär snarlik färg utav Star Island. Så jag kommer att applicera dem, de är inte riktigt lika pigmenterade kan man väl säga, eller highlightiga, men equally fina tycker jag. Okej, okay, så det här är alltså Ofra och det här är alltså W7 och de ser lika smooth ut. Ni ser att Ofra är lite mer pappen liksom, det är lite mer än, jag ska se här om jag kan. Då! Alltså Ofra är lite mer och så, men W7 är inte långt ifrån, vilket jag tycker är ganska fantastiskt med tanke på prisskillnaden. Den här W7 tror jag att jag köpte ungefär för 50 kronor eller någonting sånt, och den här från Ofra kostar säkert 329 kanske eller någonting sånt. Så jag tycker att det är väldigt likt, och eftersom jag bara har en näsa och en alltså där, så kommer jag bara ta lite det som är kvar på W7 penseln och lägga lite. Jag vill inte se riktigt så här matt ut, så bara så ni vet så är det. Det är framförallt chic-pappen som ni behöver titta på. Amazing! Sista steget till själva ansiktet är setting sprays eller ansiktsspray eller någonting. Det här är inte setting sprays, men det är liknande produkter. Och jag har den dyra i en sån här travel size. Och det här är i alla fall Fix Plus Rose. Och det är alltså Max Fix Plus med lite rosdoft. Och budgetsidan är faktiskt The Body Shop's Rose Dewy Face Glow. Och de här är väldigt lika. Jag måste säga att jag nästan föredrar Body Shop's variant. Och båda är en glycerinbaserad spray som ger dig både fukt och tar ner den här pudrigheten efter att du har sminkat dig. Men de kommer inte direkt sätta ditt smink. Glycerinet gör att det liksom blir lite, ja, men det kanske sätter ner det lite grann, men det är inte en setting spray. En setting spray har ofta alkohol och sånt i sig som är till för att suga åt sig. Så jag kommer spraya med båda dessa sprayer. Det är alltså Fix Plus Rose från MAC och Rose Dewy Glow från The Body Shops. Så nu är alltså mitt ansikte torkat ner, och det är alltså så här det ser ut nu när basen är lagd. De är väldigt lika varandra skulle jag säga. Jag tror att ni kommer att ha svårt att se skillnaden om ni hade träffat mig ute. Hur som helst, jag gillar båda de här jättemycket. Fixplatsen luktar lite mer traditionell ros, medan den här, jag måste bara... Medan den här från Body Shop luktar lite mer fräscht också typ, jag vet inte. Jag gillar i alla fall båda de här jättemycket. Jag kommer inte att ha några läppar med på den här just för att jag tycker att det är jobbigt och jag har svårt att hitta en perfekt så här färggrej. Så never mind that. Men det sista steget är ögonskugga. Och på min dyra sida kommer jag använda Soft Glam ifrån Anastasia Beverly Hills. Och på min billigare sida kommer jag använda Zoevas Coco Blend. Och jag har använt båda de här ganska flitigt. Och framförallt på, alltså när jag har liveat och sådär, så har ni sett dem ganska mycket. Den här Zoeva paletten har varit med ganska länge, och Soft Glam har jag ju haft sedan de släppte den då. Så här ser de ut. Jag kommer att göra en liknande grej. Det kommer bli någonting väldigt enkelt. Ingenting svårt, det är bara för att visa att man kan göra en liknande look med liknande paletter. Och jag kommer börja med att lägga Substitute for Love, som är den ljusare bruna här, och färgen Burnt Orange i mitt lilla crease. Sedan kommer jag att bygga upp lite mer värme, och det gör jag med Sienna och
Freshly Toasted. Och sedan kommer jag att djupa upp med Beans Are White, den mörkare här, och Cypress Amber i Soft Glam. Så att det är det vi gör nu, helt enkelt. Amazing! Jag vill också poängtera att jag kommer använda två stycken helt rena borstar som är precis likadana, och det är alltså Sigma E25 och Sigma E40, en på varje sida, så att säga. Så nu har jag gjort klart ögonen och det blev ganska mycket mer smoky än vad jag hade planerat. Men jag använder alltså de här två paletterna och jag är jättenöjd. De ser väldigt lika ut varandra, jag ser inte stor skillnad. Det jag kan säga är att Anastasia bländar lite bättre. Men jag måste säga att Zoe Ivan bländar lite mer... Vad ska man säga, den bländar inte bort på samma sätt. Så det tar lite längre tid att flytta på, men de bländar inte bort. Man måste bygga upp Anastasia på lite annorlunda sätt. Jag älskar både Zoevas formula och jag älskar Anastasia. Anastasia är min favorit matta formula. De skimmer också jättefina, men matta. Och Zoeva är inte långt efter, så jag tittar jättemycket om dem. Så nu är jag färdig, jag satt på ett par fransar och jag valde ifrån Champions Lash. Och det är i färgen Maroa. Och sedan satte jag på mitt favoritläppstift ifrån färg, och det är deras Kiss Me Now lipstick i färgen Barcelona som jag har på mig. Jag hade inga bra liksom produkter till de här kategorierna. Så jag hoppas att ni tyckte den här videon var kul. Så här är alltså slutresultatet. Jag tror inte att ni ser speciellt mycket skillnad. Det gör inte jag, varken IRL eller i vad heter det? Viewfindern. Självklart ska ni få slutresultat också, vad det blev för prisklasser. De är på skärmen nu, vilken sida som kostade mest och hur mycket slutsumman blev. Jag glömmer alltid att lägga till det här, och givetvis skulle jag inte glömma det nu. Så här är alltså vad grejerna kostade på de individuella sidorna. Så jag tycker att det blev bra. Vilken sida föredrar ni? Är det någon produkt som chockade? Är det någon produkt som ni blev besviken på? Vill ni att jag gör fler sådana här videor, glöm inte bort att trycka tummen upp. Kommentera jättegärna här nere vad ni vill se i nästa video. Och glöm inte bort att prenumerera innan ni går. Tack så mycket för att ni tittade. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!